förra avsnittet blev Kristin sjuk och tvingades lämna Tenga av den anledningen. Nu har hon kommit ut från sjukhuset och kommer att tillbringa 3 behagliga veckor här i Malaysia innan hon kommer tillbaks till Tenga på Expedition Robinsons sista dag. För det är de som försvinner från ön som väljer vinnare. Vinnaren av Robinson och 250 000 skattade kronor. Men än är det långt dit. 9 svenskar är kvar på ön. De tävlar mot varann och lever tillsammans. Men hur fungerar man när man är hungrig precis hela tiden? Och vem ska lyckas fixa mat? Och kommer grabbgänget från gamla Nordlaget att vilja gå på Kents gudstjänst? Och vem ska lämna ön? Det här är Expedition Robinson. Expedition Robinson består nu av Åsa Wilbäck, studerar medicin Linköping, Ola Melén, dataprogrammerare Lund, Johan Reffer, fastighetsmäklare Stockholm, Erika Belldal, ambulanssköterska Oxelösund, Kent Larsen, turistföretagare Lycksele, Marie-Louise Miklasson, butikschef i Malmö, Martin Melin, polis Stockholm, Jürgen Weiss, kock Göteborg och Marcus von Dien, diversearbetare i Göteborg. Det innebär att vi planerar hur vi... Ja, så! Hur det går, för, ja, precis! Ja, du ska helt enkelt ta i stolpen. Okej. 1, 2, 3. All right! Lite högre. Kolla om är det fram, Ola, eller bak. Är det så bra ut här, alltså? Lite till. Ja, nu blir det längre. 2 centimeter. Okej. Stopp. Och sen lite mer utåt mot stranden. Ja. Stopp. Nu ligger du. Problemet bara där är att vi har ingenting att lägga på det. Sätter du igång och bygger? Ja, kör det på en gång. Ja, visst. Ja, det måste ju vara det bästa. Ja, precis. Och så, jag tror att det är bättre att lägga det där färdigt nu, Ola. Och så är det klart. Och sen så bygger vi. Och under tiden gör det ett tag. Vi måste ha tak där i natt. Alltså. Inte en regnig natt till. Nej. Och vi kan inte använda det där. Alternativet så därför så gör vi det där alltså, med en gång. Kan du knipa? Vi slog ju som samman och sen gick dagarna som var det dags för öråd. Och då blev det för mycket för mig alltså. För vi har... när vi var syd, när vi bodde tillsammans i syd, så kom vi överens om en liten plan. Som vi sagt att i första hand så ska vi försöka att få bort de gamla motståndarna, de ska åka ut först. Vi skulle rösta ut Martin först, vi skulle rösta ut Jürgen, så skulle vi rösta ut Marcus och därefter skulle Kristin få åka hem. Så då kände man ju så känslomässigt att det var ju det som kändes rätt att få vara tillsammans så länge som möjligt. Då var det inga problem och så lovar vi det också. Då har jag gett ett löfte. Och det diskuterades om vi skulle liksom organisera någon slags rustning och så här. Och som kändes så samvetslöst alltså. Att jag gick med på att göra den här idén, det förstår jag inte riktigt egentligen. Så hade de ett litet möte och då kände alla, både jag, Marcus och Martin, att de pratade om oss då. Men så kom de och berättade att ja, de hade tänkt taktik rösta ut oss. Men att de inte ville göra det längre utan ja, alla får rösta på vem de vill då. Men nu när vi har sagt det att nej, nu är det här off, alla backar, nu kör vi bara helt efter eget huvud. Och alltså den som spelets regler kommer att utse sig vinnare, den får vinna. Så vi gick och pratade med Åsa och sen pratade vi med Erika och Marie-Louise. Och pratade med Johan, alla tog det bra. Pratade med Kent också. Han tog det inte fullt så bra. Han pratade om att det är en... man bryter inte ett löfte och han bryter aldrig ett löfte i hela sitt liv.
Och det tyckte jag kändes lite jobbigt att få det på sig också, för det är inte det det handlar om. För att nu har ju alla sagt att det här är off. Nordsidan kan gå ihop på samma sätt om någon i vår grupp säger nu åker han. Och då... Så det är fortfarande en öppen fråga. För mig hade det varit tyngre att leva med att gjort en sån falsk grej som att bygga upp en plan mot nordarna. Det hade varit tyngre än att bryta ett löfte. Jag skäms över mig själv. Jag tycker att jag har sjunkit så lågt. Det är inte liksom någon känsla av rädsla att bli utröstad eller behöva rösta ut en annan. Det är just bara min egen. Att jag tycker att jag tycker jag borde veta bättre, så att säga. Jag är glad att vi bröt det där. Det är inget roligt att köra så. Vi ska ha kul på den här ön. Vi ska ha kul tillsammans. Så bort med alla sådana idéer och tankar. Bra, tacka. Ja, mat är så himla viktigt nu, så vi måste få tag på ett eller annat sätt. Så därför funderar vi på att göra någon fälla av något slag för att fånga någon ödla eller något liknande här på ön. Och Åsa har med sig en liten sån här klippbok med olika fångstfällor, så vi tittar lite i den och kom fram till att vi kunde använda den här korgen som de har haft hönorna i. Och spjäla upp den med någon pinne och ett litet snör och så ett litet bete där. Så när djuret tar betet så drar han i snöret och då går pinnen bort och så faller fällan ner. Så det var vår tanke då. Det finns inga bete nu därför att... De gamla hönshuvudarna. Gamla hönshuvudarna tror vi på. Ja, det tror jag också på. Men nergrävda, vi kan gräva ut dem. Så det måste vara här någonstans, precis här. Okej. Okay. Jag tog en spade också. Det är ju så vi ställde oss och grävde för att hitta dem. Men vi hittade inte dem heller ju. Men det dök upp en krabba som var rätt stor, någon sån här landkrabba av något slag. Vad sa du? Nej, det är remit. Det käkar vi inte sådana. Nej, remit kan man inte äta. Nej, men inte vi, men vad heter det? Ödlorna. Ja, vad grejer de då? Någonting. Ja, tjena. Ja, den är dörren, kan jag garantera. Ja, men nu kan jag i alla fall lägga in den i buren. Allt kött bara psh, psh. Du ska ju slå ihjäl. Nej, jag ska smacka ihjäl. Jag tänkte, krabbor är väl ganska metåliga. Kör rätt igen så. Mm. Ja, tror inte det går om han hänger så. Hoppas att han... Ja, du menar att man tar lite sen? Han tar lite och så kommer han ju dra i den. Då går fällan, då får vi hoppas att fällan fungerar. Och det blev ganska bra, så ganska bra ute så här. Men det verkar inte som ödlorna är så sugna på krabbar. Har varit dålig utdelning innan. Men det var ett tappert försök i alla fall att få någonting. Ungefär som min ruscha, det var lika dålig den egentligen. Men... Man måste ju försöka i alla fall. Vi måste ju ha mat i det här laget. Alltså. Vi har samlat ihop 9 stycken likadana höga av rakor för de 9 kvarvarande deltagarna i Expedition Robinson. Idag ska de bygga något. De ska ta sig någonstans till ett pris av något slag. Denna den 25:e dagen på Tenga. Vad ni nu ska göra, kamrater, är bygga flotte. Okej? Okay? Flyt, alltså konstruktion som bär. Med den åker ni slalom bland flaggorna. Till vänster om den röda, till höger om den gula, till vänster om nästa röda. Och så in i land där det finns en lite större gul. Där finns ett pris, nämligen en mobiltelefon laddad med batteri som räcker för en kvarts samtal hem till Sverige. För den av er som kommer dit först. Vem skulle du vilja ringa, Marie-Louise? Emily och Sara. Emily och Sara, kidsen, såklart. Okej, okay. Här finns lika utrustning i de här högarna. Vid fötterna har vi satt på de färgade band. Nämligen har vi mänskliga hajar ute i viken. Om de lyckas rycka av er ett, eller båda, så har ni liksom inte riktigt klarat det. Det gäller att komma fram med banden i behåll. Det är därför flotten ska bära
Okej. Okay. Sen kan du ju chansa att stoppa ner en fot då och då. Men risken är att hajen är där. En grej till. Ni får lov att samarbeta. Upp till 3 pers. Men då ska flotten bära 3 pers. Eller 2 pers om ni är 2 som samarbetar. Och alla färgade band på de 2 eller de 3 personerna ska fram till prisplats. Okej. Okay. Ni väljer själva om ni vill eller inte vill. Och kan börja det här äventyret nu. Skaffa mer material får de också lov att göra. Bortåt stranden där. Och det är det Jörgen sätter iväg för att göra. Åsa var nere i sjön för att testa om säcken flöt. En säck full av kokosnötter. Den är oerhört flytkraftig kokosnöt. Det gjorde den flöt. Jörgen hittar 2 gamla dunkar ifrån norra lagets boplats som jag sa ligger här bortom. Det var ju smart av honom att minnas det. Inga konstellationer har skapats nu. Var och en jobbar för sig. Ingen verkar intresserad i det här läget av att jobba ihop med någon annan. Måste vi samarbeta? Ja, vi kör på. Ja, vi kommer. Den ramen, ja. Inte oväntat ser man likhet mellan konstruktionerna. 2 tjocka stockar som blir såna slags flytpontoner och så 2 lite tunnare pinnar som går tvärs över och såna slags flytkropp i mitten. Så ser det ut på de flesta håll. Förutom här såklart, hos Kent. De har en egen lösning. Kent drar iväg ner i sjön. Anser sig färdig med sin flotte. Okej, han drar iväg sakta men säkert. Ja, det kan man göra också. Ska vi inte lägga den på så? Men det är där den kommer att flytta upp. Jag tänkte att du skulle trycka ner den. Du kan inte veta hur man har tagit upp den. Jo. Men då behöver vi inte ens då. Nej. Det här var det. Det här var det. Det här var det. Nästan alla är i sjön. Kent leder med en 10 meter före Ola. Eller så försvarar han sig mot undervattens hajar under vatten. Jörgen! Du är en pärla!
Jaha, vilken plats låg Åsa på i racet egentligen när det började hända saker? Martin? Hon låg bland de sista, tror jag. Bland de sista, där, ja. Okej. Och Jürgen, vad tänkte du på? Nej, ja, men jag har ändå förlorat, så jag hjälper någon annan att vinna. Okej, men jag förlorar. Jag vill inte göra tävlingen än. Redan i mitten. Nej. Och Kent, vad tänkte du när de forsade förbi där? Att fusk som vanligt. Fusk som vanligt, tänkte du. Okej. Och vår tanke var den att vi hade ingen regel mot den, någon utsagd regel mot den, utan blev lite tagna på sängen och då fick vi köpa det. Vi ska tänka på regelverket framöver. Men ja, det första tvåbygget där var inte så lyckat, Martin. Framförallt efteråt då, när jag var körd, när Heinen hade snott mina då, så gav Jürgen upp mig och började ett nytt samarbete med Åsa. Ja, men så ser jag det, inte som fusk utan ett nytt samarbete. Okej. Det kan få konsekvenser. Ja. Men jag tror att två är bättre än en. Det var därför jag körde så. Ja. Okej. Puttade du på Kent eller bromsade du Kent? Jag sprang så benen blödde, vill säga. Okej. Hallå, no, Albin Eriksson. Ja, hejsan. Det ringer från Pulau Tenga. Hallå. Hej. Hallå. Hej. Ja. Hör du mig? Vem är det? Det är Åsa. Har du inte det? Vad gör du för någonting? Va? Jag sitter där och tittar efter dig. Gör du det? Jag sitter där och längtar efter dig. Va? Du, har du fått ett brev? Ja då, ett brev har jag fått. Så det var kul. Vart är du? Jag är på ön. Jag har faktiskt vunnit en pris. Du är i tv nu, kan jag bara prisa dig om. Jag brukar ringa på din telefon, sa du, i Linköping och prata lite med dig. Vad kul! Jag hörde... Vad sa du? Då är det som värst. Först då. Att det är, liksom det säger man ju alltid, att den som, när man lämnar någon hemma och reser bort. Det är ju alltid det som är jobbiga. Jag älskar dig. Jag älskar dig också. Jag tänker på dig. Nej. Ja, men jag är med dig. Ja. Du kämpar på. Jajamän, det ska jag. Jag ska skicka mentalstyrka. Gör det. Ja. Okej. Okay. Du är med. Okej då. Okay. Jag saknar dig, men jag kommer hem snart. Ha så kul tills jag kommer. Ja, lycka till nu. Okej då. Ha det så bra. Samma. Hej då. Hej då. Puss och kram till dig. Ja, du. Hej då. Usch, vad tråkigt. Hej då. Hej då. Hej då. Ja, men det är det sista. Hello. Där kom den. Tack för vänstern, Jürgen. Här är du. Du är blöd. Vem ringde du till? Jag ringde till Albin. Vad sa Albin då? Men jag skulle ringa till mamma också. Sen kom jag på att det är hon i halva. Så var ringde du? Jag ringde till Albin, men jag skulle ringa till mamma också. Så var det så här liksom. Då ringde jag så. Hej, jag ringer från Pulau Tenga på jobbet då. Så jag bara, vem är det? Men det är Åsa. Han blev så här. Känner du dig hemma för att det är film? Och så han bara, då är det att skylla med 7 minuter. Ja. Vet du, jag skyllde dig nästa pris här. Jag menar ju också på grejen. Ja, pappa, vad har de grejt där för duka? Badkort. Jürgen har äntligen slagit sig till ro och grävt sitt badkar som han har snackat om i... Ja, han börjar väl... Efter 1,5 veckor ungefär borta i våra gamla nordläge snackade om badkar. Och grävde en liten fin grop som var först ganska smal. Och så la han sin regnkappa som han knöt ihop då. Och så la han stenar runt så att regnkappan skulle hålla sig på plats. Och sen så kokade han lite vatten och så blandade han det med lite kallvatten. Och så satt han där och flaskade. Det var väl bara ankan som fattades i stort sett. Så här hade det varit fullständigt. Men ja, nu fick han sitt badkar. Han var jättenöjd. Jag älskar att bada badkar och försöker göra det så ofta som möjligt. Det var ju skönt. Jag tvättar kläderna samtidigt. Det var också skönt. Varför jag beslutade mig för ett badkar, det
Det är för att jag kan få bada i sötvatten. Och det är inte saltet sitter överallt på hela kroppen. Då är det skönt att få av det. Jag tror just nu ingenting om Jörgen. För mig så är han en gåta än så länge. Så att jag vill avvakta och se på några dagar. Som glad 18-åring gick jag ut i restauranglinjen och började jobba på restaurang direkt. Och då var det ju mycket festar där. Det är ju glada människor och det är mycket det så. Den branschen. Sen så började jag röra mig i rave-kretsar då. Det var där drogerna kom in. Hur var det att sitta inne egentligen? Är det någonting du gjorde sånt på dagarna eller? Ja, jag jobbade. Vad jobbar man med då? Gör man nummerplåtar? Typ. Paketera skruv och... Du säger det var en tuff miljö, mördare och sånt fängelset. Det är inte sånt som man ser i de amerikanska filmerna direkt, att man behöver... Att det blir liksom bråk och man behöver vara kompis med de rätta människorna och därmed så ska de ha lite cigaretter och pengar och så här. Lite, så är det väl. Det är det. Mm. 9 månader måste vara det hårdaste straffet för innehav som någonsin har utdelats. Mm. Fattar du att jag fick 2,5 år i tingsrätten? 2,5, och sen gick du upp till hovrätten då? Mm. Och det var innehav och bruk som du fick för? Ja, visst. Och sen erkände du rubb och stubb liksom? Och då kunde du bara blånekat rakt igenom och så hade du inte fått en enda sekund i fängelset. Ja. Alltså. Istället så erkände man vad man hade gjort. Eller hur mycket man hade brukat. Så drog de ihop en klumpsumma och åtalade mig. Killar som sålde drogerna till mig. De kommer ut på kortare straff bara för att de nekar. Då är det något galet liksom. Jag blev förvånad för Jürgen trodde jag skulle vara lite tystlåten i början, vilket han var som vi började. Men han går ju på direkt och tog liksom kommandot med bygga köket och allting och är som skämtar och öppnar och är liksom pratsam. Och jag är förvånad att han är så pass öppen som han är ändå. Ja, det lilla jag har sett hos honom, han är inte så mån om att vara alla andra till lags. Jag känner inte av från hans sida något fjäsk eller trams eller oärlighet, utan han känns väldigt rak hittills. Det har blivit roligare nu tack vare snorklingen har varit kul också. Speciellt att vi hittade en perla i den ena musslan eller vad det nu var, om det var en perla eller vad det var. Men... Fan vad coolt alltså! Vad kul att titta bara på den. För det känns precis som när man tar med tänderna på en perla så är det river lite sådär va. Man jämför en falsk och en äkta på det sättet. Och det är i sanningen. Fan vad gött det var det. Maxat häftigt. Oj, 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 så man ska se vad det heter sådär. Och sen så är det att vi har fått mat här, så man har fått nya krafter. Jag var lite nervös där, för du tog den ju rakt över munnen. Ja. Nej, det spruter inte vara. Gör det, jättebra. Bara stycka, Marilus. Åh, äckligt. Det är så äckligt när man har sig. Ola och Martin var ute och plockade musslor idag, men det tar mer energi än vad det ger. Så då kommer de snart lägga av med det också, tror jag. Hör du det, Martin? Han knäpper med fingrarna under vattnet så kommer fiskarna. Så börjar jag tala om. Vilka fiskarna? Ja, visst. Men vadå? Seriöst alltså? Du knäpper med fingrarna så kommer de? Ja, visst, så kommer de.
Då, hur fångar de då? Då? Med... Du ser dom är lite nu. Kolla vad läcker den är. Tar den? Ja. Kolla vad läcker den är. Du tar den? Ja. Så lägger du den i. Det är helt otroligt. Bara hitta på det med knäppa med fingrarna. Vi hittar med gärde. Ni gjorde det? Vi har hälften lika mycket fisk till. Du går inte om det kan? Nej. Jag tycker inte om det heller. Hur fick du av fisken? Knäppte med fingrarna. Kom den. Allt börjar nu med dig under min hud, med en blick, ett ord, ett andetag, ditt hjärtas slag. Det har ju varit nu ett par nätter i rad då som både Marie-Louise och jag har vaknat av att Åsa och Martin har legat och småpratat och tisslat och tasslat, och det är ju helt okej. Okay. Det är inget snack om det, alltså det har de ju lov att göra. Men att visst finns flörten där. Kan man kanske tycka att det är lite flörtigt så där mellan Martin och Åsa och så. Absolut, men det kan ju vara bra på skämt. Hon tyr sig väldigt mycket till Martin hela tiden, och Martin ska få höra henne på läxa och grejer, och det är väldigt så gudduttigt hela tiden. Nu pratade jag med henne igår ganska mycket. Och liksom, det är ju en väldigt skärpt tjej faktiskt. Väldigt skärpt tjej. Jag har inte känt att hon har flörtat, hon har gått in för att åh, här är det intressant, här är Åsa och nu ska det bli någonting här. Det har jag inte känt. Vilka vitaminer innehåller äggen då? Äggen innehåller massa. Misstänker så här, det vet jag inte, men jag skulle misstänka att de innehåller alltså alla fettlösliga. Stämmer. Nu kan jag ju känna det i gruppen. Nu ser jag ju och känner väldigt tydligt vad det är som händer. Och jag tittar på med spänd förväntan och ska se var detta hamnar. Vad sa du? Men bra. Ja, men vad skönt då. Jag tror att eftersom jag inte känner att jag får samma bemötande från Erika och Marie-Louise, då går jag ju kanske mer till killarna. Det tror jag att jag gör. När sammanslagningen blev här så var det nästan som hon blev en utav nordarna. Det var bara över på andra sidan, så att säga. Och väldigt mån om att få med sig dem hela tiden och bara prata med dem. Åsa kan väl bli lite så här konfunderad på. Och det är möjligt att jag gjorde en bedömning av henne i början utav vistelsen här på ön som jag har gått ifrån mer och mer. Jag trodde nog att Åsa var lite annorlunda än vad jag trodde först. Och så tycker jag det har blivit så löjligt med, som med jag, Erika och Marie-Louise. Då kan man säga någonting och så känner man så här att alla har nästan en avsikten att missförstå. Menar hon det när hon säger till mig att det, ja, det hon säger, är det allvar eller säger hon det för att hon vill jag ska tycka om henne? Och så känner jag inte alls med Rika, för hon, vi har haft våra diskussioner hon och jag, och det är raka rör rakt upp och ner. Vi kämpar fortfarande för att få ut mer fisk. Alltså. Och jag kan inte begripa varför vi inte får upp den. Vi har sett en hel del fisk i vattnet nu. Alltså. Här finns fisk. Alltså. Vad häftigt! Vad stor jäkla! Fan vad häftigt! Kul löften, alltså!
kolla. Fan vad bra, Ola! Lämna den fick som snacket här. Hur gjorde du? Hur gick det till? Liksom? Jag först gick jag ner, såg han simmade nere. Ja. Han kan inte ha sett mig, så gick jag ner så hög jag. Så missade den. Ja. Och så tog han med den. Så fick han bara lite grann och han satt igång och vevade som tusan. Och satt jag den där va? Ja. Och så såg han låg kvar i bläcket så jag såg ut igen och tog den i luft. Och så gick jag ner, rörde om bland bläcket och så gick han ut ur bläcket. Och så upp igen i luft och så ner och puff, satt den ordentligt. All right! Yeah. Ja, det är lysande. Vad jäkligt ball alltså. Vi svart allt, vi svart fisken, vi svart allt. Vad kan man vara till då? Det är en målet. Men det ser jag. Ska du ha med det här också? Jag kan få ge någonting mer då. Det är den 27:e dagen på ön och vi har 9 hungriga deltagare kvar. Idag är det Robinson-tävling. Nu ska det avgöras vem som på örådet i morgon bitti håller i den här och alltså inte kan bli hemskickad. Och det avgörs idag i den oerhört populära quizen Djungelgiss. Första fasen går till följande vis. Vi har alla 9 deltagare högst upp på trappstegen. Jag ger påståenden. De kommenterar påståendena genom att visa skylt rätt eller skylt fel. Ger de korrekt svar tar de ett steg ner. Okej, okay? Då kör vi så tills vi har 3 stycken här nere på marken som går till avdelning 2. Mer om det strax. Alla mår väl? Tack. Trötta, tummen upp. Helt att vänta kanske i det här läget. Nåväl. Det här handlar om djungel på ett eller annat sätt, de flesta av de här frågorna. Det är därför vi har uppsökt den här charmiga djungelmiljö med lianer som tak. Ordet djungel, kamrater, härstammar från Jangala som betyder vildmark på sanskrit. Rätt eller vi? Johan, Jürgen, Ola, ett steg ner. Det är korrekt. Jobbat, grabbar. Nästa påstående. Sedum album är det latinska namnet på kokospalm. Alla med i leken, även ni som sitter, och det är trevligt att berätta för er att ni får ställa er upp. För det var korrekt svar. Kent tar ett steg ner. Ni ska få reda på att sedum album är det latinska namnet på fetbladsväxten vit fetknopp. Tänk att det finns en sån växt. En gammal kvinna. Beppe Wolgers sjunger den svenska versionen av Bare Necessities i Disneys tecknade långfilm Djungelboken. Det är den där låten som går med Var nöjd med allt som livet ger och så. Beppe Wolgers sjunger. Rätt eller fel? Martin och Kent, ett steg ner. Sjunger gör Rolf Bengtsson. Beppe Wolgers gör talrollen. Ja, ja. Så lätt. Den portugisiska upptäcktsresaren Vasco da Gama slutade sin karriär som vice kung av Indien. Rätt eller fel? Johan, Erika, Jürgen, Martin, Kent, ett steg ner. Han gjorde det. Han utsågs 1524 och avled samma år. Så han fick inte hålla på så länge med det där. Den här bananen är en av världens största örter. Bananen är en av världens största örter. Marcus, Marie-Louise, Kent, Jürgen, Erika, ett steg ner. Det är riktigt att bananen är en ört. Kent, första medborgare, medlem, deltagare i steg 2. Okej. Okay. Orangutang betyder människan från djungeln. Ola, Åsa, Johan, ett steg framåt. Det är rätt. Barnen i romanen Flugornas herre av William Golding lyckades göra upp eld med hjälp av den kraftige pojken Nasses förstoringsglas. Ni
Vi är klara där. Ola, Erika stannar kvar. Resten tar ett steg ner. Det var inte hans förstoringsglas, det var hans glasöga. Svart och vit peppar kommer från samma planta. Väldigt split vision han hade där. Och så dumt av honom. För här är det Åsa, Erika, Marcus och Ola som tar ett steg ner. Och ni blir sex man på det främsta ledet. Nu, grabbar. Och två man strax bakom. Hundrasen tigertax används för att spåra tigrar i Indien. Okej, okay, rätt svar är fel. Jürgen blir kvar, ni andra hoppar ner. Och vi ska vidta utslagning mellan er fem. Två av er ska få gå in i finalpasset. Och det blir de två av er som bäst uppskattar hur mycket kokosmjölk finns det i den här nöten. Ni är med på det? Ja. Ja. Johan? 2,2. 2,20 alltså. Mm. Åsa? 1,45. 1,45. De två av er som nu kommer närmast går alltså fram. Erika? 2,7. Mackan? 2,17. 2,17. Och vi har Martin? 3,0. 3,0. Okej. Okay. Det är så här att det korrekta svaret är exakt 2,80, vilket betyder att Martin och Erika tar ett steg fram och joinar Kent i den andra avdelningen. Bästa titeln på den här delen av programmet är nog Djur gör hur, för här ger vi tre påståenden kring djur och deras beteende. Ni väljer A, B eller C. Okej? Okay? Utav de påståendena. Ja. Jag hörde Kent att du var inte så förtjust i sådana här långa, smala djur. Nej, jag tar hit en björn istället. Du vill hellre ha en björn? Ja, det går bättre. De här är friendly. Jag ska lägga den runt halsen. Ja, det är väl trevligast. Då blir den kvar där. Nu handlar det om ormar, som ni förstår. Och det där är pytonormar. Här kommer Daud med pytonormen jättestor. Okej? Okay. Det här är en asiatisk nätpyton. Mm. En av världens största ormar. Tillsammans med en annan ormart som jag nu berättar för dem. Eller ormsort, jag har aldrig lärt mig det där begreppet riktigt. A. Kungskobran. B. Bulgarisk jättesnok. C. Anakondan. Vilken är det som tillsammans med den asiatiska nätpytonen räknas till de största arterna i världen? Går vi från andra hållet den här gången då? Kent, anaconda, varför det? Därför att den kan bli 8 meter åtminstone. Okej, har du hört och läst någon gång, Martin? Ja, C. Jag har också läst att anacondan är bland de största. Erika? Jag har också sagt C. Okej. Av samma orsak. Vad roligt att ni, när ni nu plockar poäng, plockar vår sin poäng. För Dauds orm runt axlarna är tillsammans med anakondan en av världens största ormsorter. Och då vet ni det, ormar är inte slämmiga. Den är hur torr som helst. De ser lite slämmiga ut när de kommer krypande, men det är de aldrig. Och det är inte bara den här som badar varje dag för att den ska skötas ordentligt, utan de flesta ormar är så. Thank you, Daud. Ja, det är ju tuffa. Nu ska jag ge tre påståenden kring havssköldpadda. Okej? Okay? Och nu söker vi det som inte är sant. Eller lite omvänt här. A. När havssköldpaddan känner sig hotad drar den sitt huvud under skalet. B. Honan återvänder till samma äggkläckningsplats år efter år. C. Överflödigt salt från havssköldpaddans föda utsöndras genom speciella körtlar kopplade till tårkanalerna. Det vill säga, den gråter salt. A, B eller C? Erika? Jag har satt C. Vi söker det felaktiga påståendet och du tror att C var fel. Martin? Jag tror också C är fel därför att jag vet att både A och B är rätt. Okej. Okay. Jag instämmer. Instämmer det. Tror och jag inte. Behåller mina snäckor igen. För det falska påståendet här
Det var A, att dra in sitt huvud när den blir skrämd. Havssköldpaddan kan inte det. Vi använder det begreppet havssköldpaddor om alla sköldpaddor som kan simma. Här är till exempel en babysköldpadda. Den kan simma. Och är alltså en havssköldpadda, det är inget snack om det. Men det finns massor med olika sorters havssköldpaddor. Jag ska nu ge er tre familjenamn. Ett av dem stämmer inte. Ett är falskt. Och det är det vi söker. A. Soppsköldpadda. B. Bastardsköldpadda. C. Sköldungar. Ken, får jag se på din först? Ja, ser jag på C. Du sätter på C. Sköldungar. Martin? B. Bastardsköldpaddor. Virat? Nej, jag tror bara inte det. Okej. Okay. Erika? Jag satte också på C. Erika satte också på C. Och jag önskar att jag nu kunde dela ut en sån här liten knatte som poängsymbol till er. Men jag tror att han mår bäst i vattnet. Men poängsymboler ska det bli till Erika och Kent. Det är riktigt, det finns inga sköldpaddor som heter sköldungar. Det där är en mytisk dansk kunga ett som fanns någonstans i litteraturen förr i tiden. Och hittar på från oss. De här ska vi, alla de små ni såg, ska släppas ut senare idag på Tenga för att få sin tillvaro i havet. Vi ska se på en ny grej här. Ett verktyg som är vasst på sina ställen. Okej. Frågan är vad man använder detta verktyg till. A. Skala durianfrukt med. B. När man tappar gummi ur träd. C. Öppna sjöborrar med. Vi söker det sanna påståendet nu. Vi går tillbaka till vanlig ordning. Kent, vi börjar med dig. B. När man tappar gummi. Okej, varför tror du på det? Det att man gör ränder på det här viset och det är skärverktyg. Okej. Martin? Samma B och samma förklaring. Erika? Sätter B. Och samma? Ja. Jämn tävling. Snäckor till alla tre. Det är alldeles korrekt. Det där är ett verktyg som man har när man tömmer gummiträdet på dess innehåll. Slö applåd, fy fara, vilken slö applåd. Tre poäng till Kent, tre till Erika och Martin har två än så länge. Vad är då namnet på gummiträdets mjölksaft? Okej. Okay. A. Latex. B. Galon. C. Kronkit. A. Latex. B. Galon. C. Kronkit. Martin, vi börjar med dig i mitten. Nej, jag tror på B. Galon. Ja, jag kan tänka mig att man kanske använder det på något sätt när man gör galon. Nej. Ja. Mm. Erika? Jag sätter C. Du tror på konkret, kronkit? Ja. Okej. Okay. Kent? Jag tror på A. Sätter A. Helt skilda svar för en gångs skull. Då är det så att vi måste dela ut en snäcka, eller hur? Det är Kent. Ja. Latex var riktigt. Här får vi besök igen utav Suhaimi. Som kommer med en babian. Apan har ett namn som är Kadir. Om man säger det med svenskt uttal. Nåväl, han har fått ledigt idag för att kunna visa upp sig för er. Han har alltså ett jobb. Frågan är vilket? Ett av de tre påståendena här är sant. Han plockar kokosnötter på en odling. Mm. Han är en av de apor som av tradition vaktar palatsets trädgård. Alltså en vaktapa. C. Han är infångad för att skrämma andra apor från att stjäla frukt från odlingar. Alltså en annan typ av vaktapa. Vad tror ni där? Plockar kokosnötter på odling, vaktar trädgården eller skrämmer bort apor från odlingar? B. B, vaktar palatsets trädgård. Jaha, Martin? Ja, B. B, okej. Ja, jag plockar nötter. Varför det? Ja, de far i träd och håller på att vrida runt och de pallar ner. Okej. Okay. Rätt svar här är, oops, där föll Robinson. Men jag letar mig förbi och delar ut en snäcka till Kent igen, som hade rätt. Den här apan är kokosnötsplockare.
Och han plockar upp till 800 apor. Nej, 800 kokosnötter på en dag. Han öser ner dem alltså, och så går upp, alltså skötaren, och samlar upp kokosnötterna där. Och det är de, det är det jobb som han har. Ställningen nu är 1-5 till Kent, 1-2 till Martin, men de två du har är snygga. Jättefina. Ja, men jättefina. Och 1-2-3 till dig, Erika, och de tre du har är också snygga. Ja. Men de räcker ju inte när det nu är dags för blommor och blader, som det alltid ska vara i slutet på tävlingsprogram, eller hur? Och detta är liksom tävlingsprogrammet i tävlingsprogrammet. Vi har en vinnare i djungelgissningen. Vinnaren är Kent, som för andra veckan i rad blir avsnittets Robinson. Tackar. Okej? Okay? Öråd imorgon, Bitti. Den här gör, de kan inte rösta på dig. Tack. Det är söndag imorgon och den fjärde söndagen vi är på denna ön. Och då har de frågat de övriga gruppen om vi ska ha gudstjänst som vi brukar ha tidigare, vilket jag naturligtvis har sagt ja till, om de är intresserade, vilka de är. Och jag har nu satt upp en liten ställning med ett kors som jag kommer att ta över bara 2 minuter imorgon. Så det är mer en symbolisk historia. Den är för mig egentligen tre saker. Den är skapelsens Gud. Det ena benet får symbolisera han som finns runt omkring mig. Vad jag än ser på höjden och djup och på bredden. Vår gudstjänst den gick till på sådant vis att Kent sjöng och vi tittade på. Här ligger jorden. Härlig är Guds himmel. Han försöker nog verka viktig när han har såna här grejer. Han vill vara i mitten hela tiden. I centrum. Men han börjar skjutas åt sidan. Han är inte i centrum längre. Jag tror att när de får första chansen till att plocka mig härifrån, så kommer jag få deras röster att åka hem. Det tror jag ju. Alternativet som jag skulle rösta på, det blev ju... Han fick ju fripass. Jag har ju märkt på de olika deltagarna i att en del håller på att tappa sugen. Och tycker att det börjar vara jobbigt. Jag har ingen lust att bygga någonting. Jag har ingen lust att gå någon djungelfärd. Jag har ingen lust att fånga någonting. Ingen lust. Jag har lust att åka härifrån. Det har jag. Johan vill ju dra sig ur nu. Han klarar inte av det. Han klarar inte den utmaningen, pallar inte han helt enkelt. Men nu måste vi börja tänka lite på hot och sånt där. Ja, det gör Martin. Är ju en ganska stark person i gänget och ganska omtyckt i gänget. Och kommer förmodligen inte få några röster om att bli bortröstad från den tidigare norra gruppens sida. Det tror jag inte på. Och det innebär då blir han ett hot mot de övriga i gruppen. Jag hade valt mellan två stycken. Erika och Kent. Kent hade immunitet, så han kunde inte rösta på det. Det kan bli Marcus. Ja, jag tror på att vinna, ja. Mm. Lugnet har lagt sig igen efter vad som beskrivs som en försenad monsun. Med regn och blåst ett par dagar nu över sydöstra Malaysia. Klimatet ordnar. Maten tryter. Och livet blir tuffare för de 9 svenskar som är kvar i Expedition Robinson på ön Tenga. Det gäller att hålla ihop för att klara sig. Men vem är din vän? Vem är din fiende? Nu är de 9, strax är de 8. Dags för Expedition Robinsons öråd.
Nu sitter du här med Robinson-skulpturen Kent, ohotad i dagens övning. Hur känns det? Det känns ganska bra. Hur då? Kan du utveckla den? Ja, jag får vara kvar några dagar till. Och jag har ingen hemlängtan. Så på så sätt känns det bra. Okej. Okay. Tror du, Ola, att... Alltså på mig ser det ut som till exempel att du och Johan har spenderat en del tid tillsammans under de här veckorna. Jag vill inte sätta någon etikett på relation om ni är polare eller bästisar. Det vill jag inte göra. Men ni har varit samman en del. Hade ni kommit samman om du träffat på Johan hemma i Lund? Johan och jag, vi är väldigt olika typer av människor faktiskt. Jag tycker jättebra om Johan och sånt. Jag skulle gärna umgås med honom, men vi två skulle inte bli bästa polare eller någonting sånt i Lund. Skulle vi inte bli. Okej. Okay. Jag vänder på frågan till dig, Johan. Nej, jag håller med. Alltså, vi många värderingar och så har vi precis likadant, men jag tror inte att jag tror inte vi skulle finna varandra. Jag tror inte vi skulle starta upp någon. Nej, det tror jag inte. Och vi gör det här till en bred fråga nu till er alla här. Och tänk åt alla håll vad gäller relationer. Är det någon här som känner att en annan i gruppen skulle kunna vara kompis också hemma? Om ni hade träffat på varandra hemma. Erika nickar. Ja. Mm. Martin nickar. Ja. Marie-Louise nickar. Nästan alla nickar. Utom Jürgen. Ja, jag funderar fortfarande. Du funderar fortfarande. Det är ja, säkert. Men det vet man ju inte förrän det händer. Men det har hänt. Nej. Vem av er nu, Kent, tror du det är lättast att lära känna på riktigt det här gänget? I den här gruppen? Den som är lättast att lära känna riktigt tror jag Markus. Markus? Jaha, varför det? Jag ser Markus som speciell personlighet och jag tror att på tur man hand med Markus så öppnar sig en fin värld, ja. Och så nu hängde jag inte med, ska jag säga. Ja, alltså... Den grabben, han är väldigt djup på samma gång som han är som en clown i sin humor och så vidare. Så är det bara en passat. Bakom den passaten finns det väldigt djup. Den som tänker, som bryr sig. Och du kommer snabbt förbi fasaden, menar du? Ja, jag tror det på tur man hand skulle göra det, tror jag. Ja. Nu är det omröstning. Den person som följer med mig hem härifrån till den andra ön om en stund, kommer resten av gänget att återse i det sista avsnittet. För de som blir följe till mig i programmen fram till det sista kommer tillbaka till det sista programmet och avgör vem som ska bli Robinson. Så att ni vet det. Kan vara värt att tänka på, kan också vara påverka hur man röstar, Johan? Kanske? Mm. Mm. ni kan reglerna. Man går ner i båset. Skriver ett namn på den här lappen ni får av mig. Man får inte rösta på sig själv. Och man får idag inte heller rösta på Kent. Men Kent måste själv rösta. Johan? Ja, jag lägger min röst på Ola. Jag röstar på Johan. Erika. Johan. Ola. Johan. Johan. Fyra röster på Johan. Det är 9. Går du en femte här så är det du, Johan. Erika. Johan. Det är du, Johan. Jag kollar av de sista lapparna här. Ja. Fem lätta. Så nära hem kommer du inte heller. Var kan jag locka dig med nu då? För liksom frukost. Säg det inte, säg det inte. Nej, du pratar inte om det, okej? Okay? Jo. Gör det bara.
önskar er lycka till allihopa. Samma. Och, och håll ut. Håll ut. Gör det. Kom sist snart. Grattis och pulsar. Ja, tack. Vi ses. Ja. Ha det gött. Ha det bra, Johan. Hej, Johan. Vi ses igen. Vi ses igen. Kul Johan. Ät nu för mig. Alltså. Det ska jag göra. Absolut. Ät nu för mig. Och njut av kejen. Det ska han och huset bor här. Alltså, du ska sälja det sen. Precis. Det är som personlig transport. Mm. Johan och Harald. Trevligt. Till Besar. Snart lunch. Är det det? Ja. Fantastiskt. Fantastiskt. Man kan börja med att beställa in lite mackor redan nu. Tror jag. Det kan man. Ja, men hör du gör med det. Jag är otroligt hungrig. Nu klarar vi inte av det utan att vi blir blöta. Men det är... Nej, men det är ingen fara. Jag har andra skor där inne. Ja. Du klarar det utan att bli blöt till och med. Ja, det... Vi kör den första bänken här. Här. Jo, jag brukar ibland sådär när jag är lite småhungrig äta tuna sandwich eller något sånt där. Ja. Snittar så liksom. Det är ganska trevligt. Kan det vara något? Absolut, absolut. Så länge det blir många. Ja, man bestämmer ett dussin. Ja, precis. Ja, det är... Vad är det som får deltagarna att utbrista i glädjebråk? Och hur länge kommer Kent att kunna hålla Jürgen, Markus och Martin i styr? Kan de tillsammans sätta punkt för Kents vistelse på ön? Tror du bra för hela gruppen? Få bort honom helt enkelt. Martin och Åsa får allt bättre kontakt. Började likna kärlek. Och varför är Ola så upprörd? Ja, jag lägger ner den för det var inte Expedition Robinson nästa lördag klockan 20 i Ettan.